Ja, tjena, välkomna ska ni vara till Outlast, avsnitt, eller episod 2 med mig, Saitos, No One Gingergamer. Jag hoppas ni tyckte om det förra avsnittet, så kommer ni verkligen tycka om det här avsnittet. Så nu kör vi igång, direkt liksom. Jag ska bara stänga det där dörren fort. Ja, det var vad jag slutade sist, så ja. Jävla amatörsajter, fixar inte till innan. Tyst, det är inte så lätt att vara youtuber. Jag skojar, fan. Nej, men jag är så jävla taggad nu. Kör vi. Det är torsdag dag, den 5 september. Spelar in det här då. Jag är sjukt taggad. Där ja. Remember that notes are only added to notebooks. Okej, okay. Jag har inte med det här sådan. I'm inside. Okej, okay. Rest in peace. Okej. Okay. Oh. My god, vad är det här? Oh shit! Oh my god. Who's this? Maybe Father Martin's mare. Maybe. He looks. Jag ska höja lite mer. Jag är jättehögt på nu. För jag blir lite lägre för jag sänker. Men jag sänker bara lite mer. Det var jävligt högt. Ah, you like me? Oh, jävlar! Vad rädd jag blev! Om folk tror, det var någon som skrev i kommentaren, om folk tror att jag kollar i ena spelet. Jag har inte kollat det här spelet. Ingen aning vad som kommer hända. Jag kopierar inte PewDiePie heller, för att jag har väntat på det här spelet jättelänge. Var inte någon här inne ens? Slår inte själv eller? Alltså. Vad ska jag göra då? Vad är det för ett sjukt ställe? Vad är det här? Flaska. Nej, inget där. Ingen aning vad ska jag göra. Klia som fan gjorde då. Ja, jag ska upp dit. Dit kanske jag ska. Nej, gick inte där eller? Går du öppna dörren här då? Vad har du? You mad bro? Det var ett jävla... Åh, jag har inga händer. Åh, han är sur, kolla. Nej. Låst. Jag vet, jag ska inte lita på dem. Jag lovar dig. Åh! Oh! Va? Så titta på det sådär! Nej. Han vann. Fan. Är du öppen med det? Åh, det fanns inga ben, kolla. Eller inga ben, han har ben, men helt sönderslaktad liksom. Här har vi någonting. Aj. Död vakt. De är lite våldsamma de här, vet du. Här då, kan du öppna den här då? Nope, det är låst där, vet du.
Går vi hitåt då? Tjena. Vad ska jag göra? Notes. Factus place, seriously. It's Factus place. Dying keeps moving lower on this list. And the worst things that could happen to me here. Ser ni, jag kan engelska där ute! Jag är inget jävla retard, ja eller? Ska säkert hoppa över här, in här. Jag var lost. Säkert hoppa in här, gå här. Ingenting händer nu, jag bara går här. Skit mig du! Oh, jävlar. What? good ways. I follow the blood. Okay, it's summer. What the fuck? Jag är ju någon reporter eller någon journalist typ av jag. Visst att det skulle vara någonting här nere, här under. Det behöver jag verkligen, för jag har ingenting på mig just nu. Tyst. Sluta prata med dig själv. Väx upp för fan. Här och jävlar. Down the train. Vad menar du med det? Aha. Här en dator. Funkar inte. They weren't experiments. They were rituals. Du ser normal ut i alla fall, tycker jag. Ska jag öppna dörren åt dig? Nej, tyvärr. Låst mannen. Fick jag mejl ord amatöret. Oj, hoppsan. Ska jag nu då? Hallå? Telefon. Vi drar hit och kollar upp den här dörren här. Här ska vi hit, ja. Åh, amatör alltså. Shut up! Let me think for a minute! Quiet! Oh shit. Och han är galen. Nej, jag vågar inte gå dit. Ah! Fan, förlåt. Låst. Fan, sickan. Spring. Lugnt, musiken försvann. Tror jag i alla fall. Aha, han följde efter mig. Amatör. Tog han vägen nu då? Alltså jag borde också kunna slåss tycker jag. Batterin. Ingenting där. Ja, jag är så quiet liksom. Men du är så jävla hetsig. Jag tog en andra jävla vägen då. Han försvann han. Follow the blood. Okej.
Vid den här. Kolla fan inte in den här nu. Nej. Stick. Dra. Move. Öj. Eje. Oj, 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 oj. Flytta där. Vad ska alla slåss för? Man ska liksom chilla. Okej. Okay. Någon som skrek. Klia med näsan, det måste man få göra. Jag ser den där, kom igen. Kom igen! Kom igen! Kom igen nu. Såja. Ah! Vi är en hit. Vänta, vi kanske kan gömma oss här bakom. Hej! Nej, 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 nej. Retard. In your ass. Ta en batteri fort, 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 fort. Bästa skit dig. Kom igen, kom igen. Upp här. Oh nice. Okej, jag ska få left. Oj. Åh, vad är det för gas? Kan det ge som fan gör då? Security. Jag såklart ska vara låst. That we did. I'd say we were more prepared. Paragons of patience. Joe like suppression. But now we indulge. Yes. His tongue and his lips. Men nakna, kolla, de har många peniser. Aha. Jag ska inte över här tror jag. Jump and va? To jump and hang. Press space. Ingenting händer nu. Ta det lugnt. Chill där. De är borta. Vad fan tog de vägen? F-mi liksom. File. G. Popper Gate Main. Grym på engelska. You know it, you know it. Follow the blood. Okej. Okay. Man följer efter blod, IRL liksom, det står så här. Följer efter blod liksom. Då går allt bra. Okej, okay, jag behöver en key. Keyn här eller? Kom igen, nähä. Då drar vi hit då. Här är lite läskigt. Oh my god. Här är alla helt galna ju. Här har vi det. Perfekt. Fuck this place. Vad är det här då? Jaha. Jävlar vilken sens det blev. Ja men för fan vad drygt det här är, den är så mörkt. Tror jag ska ut hit, ingen aning.
chansar bara. Jag bara såg ett fönster uppe liksom. Oh jävlar. Jag skulle göra sådär. Jävlar. Reload det här för fan. Oh jävlar, tror du var där? Åh! Oh! Alltså shit, jag blir så jävla rädd för allt nu. Jag är här igen ju. What the fuck? Nej, det är ett annat ställe. Helt annat ställe. Så helvete, vad är för sjukt ställe? Oh my god. Upp, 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 upp. Han flyttade efter mig, va? Han är för tjock för det. Där är han. Jag överlever det här, det är lugnt. Kolla. Jävla pucko. Så jävla dum. Ah! Spring! Oh shit, jag är skitstressad. Spring, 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 för fan! Spring, spring, spring! Kom igen! Ingen annan måste vara hit, men jag kör på... Vad håller du på med? Jävlar! Asså! Så jag öppnar åt det. Jag vill låsa det. Och säkert göra någonting med fäng eller de här grejerna här. Batteri, va? Jajamän. Jävligt bra att ha. Ladda. Sluta att följa efter mig. Vad hjälp. Nej, jag var låst. Synd. I'm gonna need some help getting clean.
Nej, för käften. Så pissar. Runkar, kolla. Åh! Var är din kompis va? Och du vet inte lika schysst du heller va? Jävla bitch. Vi ligger här inne. Går vi här på kanten. Wow. Ja, låt mig vara. Låt mig vara så blir det inga konstigheter. Jag kunde göra det här. Och vad är det här då? Gå in här. Witness. G. Som sagt, om du vill läsa. Pausa. Dricker du blod va? Nice. Jävlar! Det låst, mannen. Var inte så jävla sur. Vad låter det här? Öj! Vad vill du? Jävla feg. Vi är öppet här. Vi är ute och leva livet liksom. Slåss med kompisarna. Kanske finns det några grejer här borta. En lapp till exempel. Det är nice. Och batteri, kolla. Ska allt gå och kolla små ställen så här. Asbra. Hoppar ni här. Åh, lagget där. Oj. Dit ner eller dit ner? Vi tar den här vägen. Står det här då? Wild Rider eller Wild Rider eller vad det står. Fan vad läskigt att spela här alltså. Helt sick. Jag reloader. Fuck that. Ge mig mer hopp eller mer batteri liksom. Kom igen, spring. Han försöker rymma liksom. Ja, shit, lag. Vad händer? Find, vad stod det? Vad stod det? Jag har inte läsa. Nu är det klart, nej, det är kul det. Tjena. Sov lite. Åh, här kommer vi in. Don't dare you follow me. Jag går på den här när jag ser ingenting. Åh, dokument. Vad är det där? Här ska jag in i alla fall. Det är en sak som säkert. Klia med skägget lite. Ah, sådär. Oj. Här har vi... Gul, orange. Orange gillar vi va? Ja. Vi hoppar inte ner där än. Vi går ner hit först. Oh my
god! Vad är han? Det är min kompis där också. Så fintar han lite. Hur ska vi göra? Kom igen. Till lådan, till lådan, till lådan. Bra. Fan, oh jävlar. Ska förmodligen dit, men jag går hit nu. Var kom han ifrån då? Han kom därifrån då. Här är det någon batterigrej. Kan vi öppna här? Nej. Oh shit! Nej, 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 nej. Spring! Åh, det var... Nej, fel! Oh my god. Gå. Nej! Nej! Vad fan? Hoppa över, fort som fan, spring! Hej med oss, hej med oss. Det är bra det här. Det är bra, det är bra. Fuck. Vi kollar inte hit. Ah! Fan! Fan, nu dör jag. Oh, nice face. You're so sexy, baby. Whoop, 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 whoop. Whoop the monster style. Fan, jag dog. Min första death. Och mina byte ligger på 1337. Woohoo! Jag spelar in så mycket. En gig typ. Ja, hitin ska vi garanterat. Yes, hit den sista. Så här ska det se ut. Saitro style! Motherfucker! Whoop, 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 whoop! Saitro style. Kommer säkert här igen. Tjena, jag heter Carl och jag... Åh, oh, där var han ju! Vad fan! Och jag gillar och... jag gillar dig. Kan man gå här? Nej. Visst för läftan. Han har så... snygg kropp. Kolla hans rumpa. Rumpa! Hoppa över där. Om du orkar. Det här är Ole, va? Nej! Nej! Hoppa över, hoppa över, hoppa över, hoppa över, hoppa över! Såja! Spring like a motherfucker, spring like a motherfucker, man kan bara. Visst är det. Ner, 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 ner! Såja, klarar det! Långt steg är det här. Där är jag någonstans. Och nu är helt kolsvart här. Om du, nice. Han lyckas inte ta hälsas hela vägen liksom. Det är bra gjort.
Åh jävlar! I herrarnas skapare. Ja, du kan inte gå upp snabbare då. Okej. Han såg väl fundersam ut, han bara... Vem är det där? Så bara, äh skitsamma, sticker ifrån. Admin blocks. Admin, vad fan var det så för? Här springer vi. Fan, då är den här vägen som... Går inte att döda typ vem som helst. Tjena. Jag tror bara, kan man inte glida ner från den här stegen och bara... Nej, gick inte det eller? Åh, vad blod här ju. Man ward, vi går ditåt. Åh, jävlar! Åh, vatten. Åh, fy fan vad gott. Mums! Åh, en hjärna typ. Jag ska inte veta om det sitter här eller? Mörkt tar vi på nattkikare liksom. Nattkikare, natt... Grismojs. Ah, det är så man zoomar. Man scrollar. Så herre min skapare, vad läskigt att spela. Hello guys. Vi är först och kollar. Ah! Ah, you mad bro? You fucking mad? Hej då. Monster typ. Det går lite snabbare. Hallå. Fan, vi är sur på honom. Gott med vatten. Inte han igen. Ska jag någonstans? Ah! Ah, hej då med dig då.
F.U. liksom. Upp här. Åh, se mig! Upp. Tack gode gud. Nej, upp för fan! Inte ner! Tja. Mail award. Ah! Vad fan vill han? Stick! Är ju get back för fan. Vad vill du? Okej. Okay. Det här är konstigt moddat. Vänta mig. Varför är du ledsen? Hur är ett fint ställe att bo på? Den där. Oh god, det här spelet alltså. Saving, jävlar. Det går inte att gå tillbaka heller. Ja men lag, vad fan. Okej, okay, men jag säger då. Jag tänkte avsluta därifrån. Ja, hoppas ni gillade videon. Och glöm inte att likea, glöm inte att kommentera, glöm inte att prenumerera på min kanal. Så hörs vi när vi ses i nästa video. Hejdå! Mm. Nej men tjena allihopa, så säger jag någon Gini Gamer och idag så blir det en vlogg som jag snackar om ett mycket idag så... Yeah.